Det danska kungahuset är det mest populära i Europa. Och Det mest populära paret inom den danska kungafamiljen har den 14 november firat kopparbröllop. Och Det är just giftermålet mellan kronprins Fredrik och Mary som gör de danska kungligheterna så populära. Det menar den danska tidningen BT. Hela 71 procent av vårt grannlands befolkning vill att kungahuset ska finnas kvar i landet. Det kan jämföras med den svenska kungafamiljen, där 42 av befolkningen har stort eller mycket stort förtroende för kung Carl Gustav och hans familj.